Verkligheten, den är komplicerad. Man måste kunna hålla flera olika tankar i huvudet samtidigt. Och detta det gäller inte minst den pågående flyktingkrisen. Man kan vilja hjälpa människor som flyr från krig, förtryck och fattigdom. Samtidigt kan man vara oroad över att det väldigt snart inte kommer att finnas möjlighet att inkvartera fler flyktingar. Och att kostnaderna för mottagandet skenar iväg. Vilket är den verklighet vi har att förhålla oss till. Man kan mycket väl vilja att vi tillvaratar flyktingars och invandrares kompetens. Samtidigt kan man vara bekymrad över att den svenska arbetsmarknaden dras med höga kostnader, stelbenta regler och en struktur som stänger människor ute. Samt det faktum att många som kommer till Sverige har en dålig eller i princip obefintlig utbildning. Man kan mycket väl tycker att nya kulturella intryck i vårt land är rikare, öppnare, roligare och mer intressant. Men samtidigt kan man vara mycket klar med att det offentliga rummet det ska hållas fritt från religiösa regler. Att invandrare i förekommande fall måste ge upp sin klankultur och acceptera att Sverige är en rättsstat där konflikter hänskjuts till statens våldsmonopol. Och att den öppna liberala demokratins fri och rättigheter ska gälla och gälla lika för alla. Man kan eh, förstå att det verkliga problemet som invandringen sätter fokus på är den generella välfärdsstaten. Samtidigt så är det bara att inse att varken våra politiker eller svenska folket tycks hålla med om den analys. Och att vi i vart fall just här och just nu måste förhålla oss till hur systemet fungerar idag. Tyvärr är det så. I vart fall om man vill vara begriplig och relevant. Men samtidigt så måste man ha sina principer klara för sig. Så att man vet vad man vill och hur man vill förändra samhället. Och med risk för att upprepa mig så vet ni redan vad jag tycker. Människor ska ha frihet att bo var de vill. Men inte på andras bekostnad. Gränsen för denna frihet den går där man kränker andras frihet, säkerhet eller egendom. Du har lyssnat till en podcast från www.henrikallexandersson.se.